Som jag sa tidigare, så att vad gäller narkotika så har jag aldrig någonsin faktiskt sysslat med, och jag har inte heller för avsikt att göra det, men jag bara fokuserar på mitt arbete. Det är vad jag fokuserar på faktiskt, det är mitt arbete, min fru, mina våra barn. Det är det egentligen som jag är mest intresserad av. Okej, visst, det har förekommit problem hemma, men det är mest fokuserat på. Problemet hemma är det mig som har fått mig att tänka faktiskt och fundera på skilsmässa, men å andra sidan så jag menar, jag tänkte också på barnen som är i behov av deras mamma och pappa. Och sen, som sagt, alltså, jag menar, eller förlåt herr ordförande, nu väckte sig ifrån att jag måste stänga av här. Så ska jag, men som sagt, alltså, igen, alltså, jag menar, jag har tänkt på skilsmässa, men det som är viktigaste för mig faktiskt också att barnen som är i behov av deras föräldrar och de här personerna som jag har faktiskt haft att göra med dem har lurat mig, Lasse-Sjöje. Tolken här som avbryter, herr ordförande, nu vi måste stänga. Och så får åklagaren ställa frågor. Tack. 31 maj körde du den här bilen? Nämligen bilen färdes eller kördes den aktuella dagen av en vän till mig, och när han svängde precis till vänster stannade han bilen eftersom han skulle då gå till arenan eller till staden där för att träffa någon. När han gick ut ur bilen så tog jag hans plats medan bilen var parkerad. Väl, när jag bytte plats med honom, det vill säga när jag tog hans plats, kom polisen. Varför har du inte sagt det här till polisen innan? Jo, jag har sagt det till polisen. Eller i för sig, vad menar du? Alltså, det är polisen som hållde förhör med mig på hockeyset eller polisen här liksom? Jag menar när polisen höll förhör med dig den 31 maj 2021. Jag har sagt det till dem faktiskt, och jag har berättat för dem att jag har inte kört bil. Men eftersom de såg mig när jag satt liksom i förarsätet, så trodde de att det var jag som körde bilen. Okej. Med rättens tillåtelse, sida 12 i förhöret som hålls den 31 maj. Okej. Vi får frågan, varifrån hade du kört ifrån när du blev stoppad av polis? Du svarar, jag hade kört min bil ifrån Hammarkullen och skulle köra till en fotbollsplan för att släppa av mina två kompisar som också satt i bilen. Sen får du frågan, hur kommer det sig att vårt snabbtest på ditt urin visar spår av kokain? Du svarar, jag kan inte förklara det, kanske fanns kokain i juicen jag drack när jag körde bilen. Ingen antydan här till att du inte skulle ha kört den här bilen. Ja, nämligen den aktuella dagen så att vännen till mig så skulle han träffa faktiskt sina vänner eller sin vän där på fotbollsplanen. Och när han stannade där så tog jag hans plats. Det var ju min bil som sagt. Och antagligen polisen trodde att det var jag som körde bilen eftersom jag satt som sagt bakom ratten där. Ja, 12 september här körde du då? Förlåt? 12 september körde du bilen då? Ja, då har jag kört bilen, ja. Mm. Hur fick du dig kokain? Ja, det är exakt så, nämligen att de har tagit snabb analys, vilket de har sagt att jag hade, och de har också tagit mig till sjukhuset, och det jag berättade om att jag har varit ute med några personer. Okej. Okay. Så det är de som har lurat i dig då, eller? Dock inte samma personer som jag var med den 31 i femte. Den här gången var andra personer. Okej. Okay. Och du vill fortfarande inte berätta vilka då? Nej. Tack, stanna här. Vi svarar. Ja, jag tänkte att om du vill säga någonting mer om det här, för det kan ju verka konstigt att man får i sig kokain om det inte är så att man själv tar det, bara att man vill använda kokain. Vill du säga något om det? Du har ju fått i dig kokain genom att du har druckit, genom dricka vid flera tillfällen. Hello.
Man bara ja, nämligen det var inte mer än att jag har varit med diverse personer vid två eller olika tillfällen. Och under dessa tillfällen har jag druckit med dessa personer. Det var inte omfattande faktiskt drickandet från min sida. Och eventuellt dessa personer använder sig av narkotika. Eller jag har sett att de har använt narkotika. Men som sagt, alltså, det är vad jag vet att jag drack liksom, tillsammans med dem. Men överhuvudtaget har jag faktiskt inte att göra med narkotika. Och jag har faktiskt ingen koppling till narkotika. Nej, bra. Tack. Tack så mycket.